varmt välkomna till presskonferens efter Gais Frej som är Superettans premiär för båda lagens del. Dessutom är det ju Håkan Hellströms födelsedag och även om han inte kunde komma hit idag så vet jag att han är glad över resultatet som blev 2-0 till Gais. Vi brukar göra så, Bartosz, att bortalagets tränare börjar och det är ju du. Ja. Med en summering av vad vi har sett och vad du känner och tänker. Ja, som alla såg då så var det en väldigt olycklig start för oss. Efter ett bolltapp i backlinjen efter 2 minuter. Och det var ju uppförsbacke direkt då, men jag tycker att efter det så spelar vi upp oss och kanske spelar lite väl mycket långt och gör det enkelt för Gais stora backar. Mittbackarna är väldigt stora och starka i Gais och då gör vi det enkelt för dem. Men när vi får lite spel bakom och överbelastar lite på kanterna så får vi lite bättre tryck. Sen i andra halvlek så är det vi som blir bjudna på när Okjak på Veta kommer fri efter ett bolltapp. Men vi utnyttjar inte det på lika bra sätt som Gais gjorde. Fram till utvisningen så tycker jag att känslan direkt efter i alla fall är att vi har lite mer boll än vad Gais har. Men vi skapar inte så jättemycket chanser. Sen kommer ju utvisningen. Går ner oss lite i tempo men vi tar upp tempot igen. Vi får upp våra ytterbackar och skapar tryck men återigen inte de här liksom farliga målchanserna. Just nu är det rätt mycket ilska i omklädningsrummet för den situationen som var i första halvlek. Just direkt efter matchen så är många som är upprörda över att bollen var faktiskt inne. Och dessutom en stark misstanke om hans på andra läget. 2 väldigt erfarna domare som är inblandade i den situationen. Och jag är mycket förvånad över att inte de kan uppfatta det. Kan ha varit en matchavgörande händelse. Det känns tungt. Det känns tungt så här direkt efteråt, men Gais gör 2 mål, vi gör 0. Då blir det så. Tack så länge, Bartosz. Benjamin, vad säger du om dagen som denna? En väldigt lättnad, framför allt. Vi är ju, som man ser där, 100% i våra avslut. Får en fantastisk start på matchen, jobbar precis utifrån det vi har pratat om att vi ska kliva på lite mer på deras vänstra inneback och göra mål för fullständigt fenomenalt, får jag säga. Och sen så får vi en helt annan matchbild. I min värld så hade jag hoppats att vi hade blivit boostade av ett tidigt ledningsmål, men sen så blev vi tvärtom väldigt ängsliga och tagna av stundens allvar, vilket jag tycker speglar hela matchen. Men samtidigt som när vi får en man utvisad så tycker jag också att killarna visar fantastisk arbetskapacitet som enhet. Och det är väl framförallt det jag tar med mig. Vi håller nollan, vi gör 2 framåt och framförallt så får vi 3 friska poäng. Och sen passar jag på att berömma Frej, jag tycker att de spelar väldigt, väldigt bra fotboll. Härligt, det är kort från tränarna. Ordet är precis lika fritt som det alltid är hos Gais. Varsågoda och ställ frågan. Benjamin, hur uppfattar du den här situationen som i första halvleken med ställningen 1-0? När bollen kanske är över mållinjen, eller hur ser du på det? Jag kan säga att om det hade drabbat oss hade det blivit jävligt förbannat. Målkamera någon? Jag tror inte ens behövs målkameror för den här situationen, jag ska vara ärlig. Jag såg på jumbotronen och domarna får inte titta upp på den och det är såklart, han kan inte ändra sitt beslut, men hade han sett det så hade han nog inte varit nöjd med sig själv. Ja, kanske inte behöver säga så mycket mer, alltså, alla har sett situationen. Ja, sorry. Vad får du för effekt på matchens fortsatta utveckling? Det är klart att ett mål för oss där att gå in med 1-1 i halvtid och rätt pigga ben i vårt lag. Vi började ju andra halvlek rätt bra så det är klart att vi hade väl kanske haft lite slagläge då. Sen vet jag inte, vet inte hur Gais hade reagerat på ett mål bakåt. De hade kanske släppt eventuell nervositet och blivit ännu bättre då. Så det är svårt att spekulera, men att gå in med 1-1 i halvtid hade ju varit betydligt bättre än hållet. Så är det.
Hur ser du på hela spelet totalt sett, Benjamin? Svag prestation skulle jag vilja säga. Jag tycker inte vi kommer upp på de nivåerna som jag vet att vi besitter och sättet vi vill spela. Sen vad det beror på, ja, det förbluffar mig måste jag säga. Det har funnits tider och situationer på försäsongerna som jag känner att vi har spelat betydligt bättre. Men samtidigt så har vi varit svagare i defensiven. Och nu tycker jag vi fick en liten, ja, vi hade lite flyt som fick en trea då. Men jag tar gärna med mig den trean. Vet du när Gais senast vann en premiär? Det var mot ÖIS 2006, nej? 7? 2009, ja. 2009, okej. Okay. Nej, ja, som jag sa, det är en jäkla lättnad för mig. Jag kände att när Liam gjorde 2-0, nu kan jag andas i 2 minuter till. Och betyder det här för fortsättning flera med? Det borde enkom betyda gott, tycker jag, att vi får upp självförtroendet. Men det är alltså första matchen vi vinner 2016 i Gais. Och den kom ganska lägligt, vill jag säga. Men bara man ser inramningen på Gamla Ullevi. Ja, herregud. Alltså, man fick en tår i ögat, man ser tifot på förhand. Så det var upplagt för en magisk dag, vilket också blev för vår del. Med stolpe in. Yes, fler frågor? Då tackar Gais både er och de 4010 som valde att komma hit. Tack för idag. Välkomna åter.